tänkt idén. Här täcket, jättefint täcke, köpt på en jättefin butik i Los Angeles. $70,000 för det här täcket. Det ser ut som man sitter i någon tvångströja eller någonting. Åh, herregud, det ser ut som man är någon covid-19-patient. Och sen tar vi hela det här täcket, kör in, ryster till. Later, then it's ready. You have a very beautiful curtain on in the bed, and you can sova gott.